15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! 350. Ett vänster i vägskäl. 40. 2 vänster. 80. 5 höger. 6 vänster. 80. 2 höger minus. 2 vänster plus. Och 1 höger i vägskäl. 5 vänster minus. Lång. 150. 5 höger minus. 40. 1 höger i vägskäl. 60. 3 vänster plus. 150. Litet krön. 300. 5 vänster minus. 42 höger minus. Och 4 höger minus. Pass upp, sprätt litet krön. 40, sen 2 vänster plus. 80. 1 höger i vägskäl. Till 4 höger. 30. 3 höger över sprätt. 40, 4 höger minus. Öppen, 1 vänster. Över krön. 30, öppen, 1 höger. 2 vänster minus. 30. 2 vänster halvlång över väg i 4 höger. 4 vänster, 40, 4 vänster minus i 2 höger över krön. 80. 3 höger, 60. 4 höger plus, 3 vänster plus, nyper 2. Krön 50, 2 höger sten i innern. 60. 5 höger, 30, 3 vänster minus sten i innern. 30. Lyft i 4 vänster minus. 2 höger minus över krön. Smalt. 2 höger minus. Krön i 2 vänster minus. 30. 4 höger över krön. 31 vänster i vägskäl. 4 vänster plus över krön. 60. 3 vänster minus. 3 höger halvlång. Långt krön. 4 höger minus. 50. Hårnål vänster i vägskäl. 30, 2 höger minus, sten i spåret. Pass upp, sten i innen i öppen vänd, 1 vänster. 80, 5 höger, 40, 2 höger minus, sten i innen, smalt. 40, 3 höger minus till 3 höger, 60. 6 höger, krön 5 vänster plus, 60, sprätt 40 och krön 100 och dubbelvarning, lyft 60 och krön 2 vänster minus. 60. 1 höger minus i vägskäl. 60. 4 vänster, 60. 3 höger, 50. 5 höger plus, 120. 2 höger minus, 60. Sen 2 höger minus, 60. 3 vänster öppnar och nyper minus, 80. Vänster minus, 40, 2 höger minus, halvlång och 1 vänster i vägskäl, 150, pass upp, hårnål höger i vägskäl, 30,
vänster. 60. 3 höger minus öppnar. 3 vänster. 50. 3 höger ner. 60. 1 vänster minus i vägskäl. Och 2 höger. 2 vänster plus 50. Sen 2 vänster plus 40. 3 vänster minus över krön. Till 2 höger minus öppnar över krön. Och 2 vänster plus 50. 3 höger upp till 2 höger plus. Och krön i 3 vänster plus. 2 höger plus över krön. 2 vänster. 5 vänster över krön. 30. 2 vänster plus. 30. Öppen ett höger. Där är vi i mål. Jävlar vad jag svänger. Ja, bra. Ja, hur sladdvägen har de. Att det höll du. Ja.